Allting var lugnt, men så plötsligt kom en kille fram och frågade mig om jag var road av äventyr. Han var 2 meter lång och 1 meter bred, så att nej skulle vara för dyrt. Men han ville spela riskrullet, men på sitt eget sätt, men mycket mera kul och låta mig skjuta först. Det gäller snabbt att nyttja sitt vett, för det gäller livet, och försöka att ta tjuren vid hornen. Men jag nådde ju inte upp. När jag frågade han som var 1 meter bred, då fick jag klara besked. Han ville spela riskrollet, men på sitt eget sätt, med mycket mera kulor. Och låta mig skjuta först. Låta mig skjuta först.